This is called The Jewish Renaissance Movement in Poland, a Manifesto, and this is actually a bilingual edition, so it's Swedish and English. Jag ska försöka ta det på svenska nu. Vi vill återvända, inte till Uganda, inte till Argentina, inte till Syrien eller Madagaskar, inte ens till Palestina. Det är till Europa, våra fäders och förfäders land som vi längtar. I dröm och verklighet är det Polen som finns i våra tankar. Packa och Tor i Warszawa, Łódź och Krakow ska fyllas med nya bosättningar. Liksom för många årtionde sedan vill vi än en gång slå oss ner på en plats där ingen vänder oss. Vi vill läka vårt ömsesidiga trauma en gång för alla. Detta är lösningen vi föreslår i en tid av kris, när tron har sinnat och gamla utopier rämnat. Optimismen... Fredrik.